Ja, hjärtligt välkomna till den här kvällens föreställning. Har ni sett era nära och kära nu och vinkat? Ska vi ta en liten vinkstund? Vad trevligt. Så roligt att se er. 4MBs nära och kära. Och det här är 4MB. En applåd till tycker jag. Och de ska få visa för er vad de har jobbat med nu i... Ja, egentligen sen efter jul tror jag vi började jobba med de här sångerna. Av Teddy Erlestad och Lale. Och den här storyn som vi har satt ihop med huvudpersonerna Lotta och Lelle. Som gör en dag som blir lite annorlunda. När de får upptäcka olika yrken och olika människor och sådär. Så är vi redo att köra? Ja, då kör vi till jag. En stund på jorden. Pappa, skulle inte vi se på vetenskapens värld?
pallar inte. Men orka. Vem vet liksom när man är 10 år man ska bli? Exakt. Du, kan inte vi liksom göra en liten upptäcktsresa? Vi måste få se mer av världen, av livet, vad som finns där ute. Ja, vi kan gå där borta på Space Center. Kolla lite de har det. Vi kanske kan bli astronauter när vi är stora. Men vet, kom, let's go! Man är över 15 år.
känslor kvar. Kan du förstå två våta kinder? De torkar lika snabbt igen. Man rår i för att tårar rinner när man har miss sin vän. Ska du säga Kajsa-bajsa? Ja, Tessan, sluta nu. Skitsamma. Okej, men ska vi gå till mässan efter skolan då? Vet inte, jag tror inte jag kan idag. Ja, men vi andra kan väl ses då. Du blev inte ledsen för det där va? Vet inte, det var ju bara skämt. Thank you.
God dag, vad kan jag hjälpa er med? Vi ville veta vad som hände här på det här kontoret. Vi är finansmän. Vi jobbar med viktiga papper och viktiga pengar. Oj, det låter viktigt. Ja, det är väldigt viktigt faktiskt. Är det kul jobb att vara finansman? Kul! Det är framförallt viktigt. Utan att stanna världen kan man säga. Ja, absolut, den stannar. Yeah.
stå på land. Ja, hörni barn, så mycket fisk som jag har fångat i mina dagar. Det är sill, det är sej, det är lax, det är brax, det är kummel, det är räkor. Är det inte lite läskigt att vara ute på havet? Jo, visst kan man vara rädd, men om man är rädd för det, då skulle man inte få mycket gjort. Det ska ni veta, barn. Låt skutan leda, låt vågorna slå, låt havet leda. Tjena, visst. Gud vad häftigt att vara känd. Visst tycker du att det är häftigt? Ja, jo. Det kan ju vara lite häftigt. Med alla som är inne med musik och så. Men det kan också vara ganska ensamt ibland faktiskt. Stund här. Oj, vem har dött? Nej men hej farfar. Vad
Hej Lille! Vad gör du här? Ja, det var så att min gamla kompis Uffe gick och dog häromdagen nu, så vi får väl se kinixen till honom. Uffe, han hade ett riktigt härligt liv. Han var skådis i Hollywood. Oj, alla berättelser han hade. Han var så nervigt som det känns mamma kände första gången man träffade honom. Du vet, även fast man dör så lämnar man liksom kvar något efter sig. För alltid. Minnen som en människa när man kommer som kristaller. Ovärderliga och glänsande. Igår, dagen då vi träffades, vi båda skulle söka roller in till den stora, nya Hollywoodfilmen. Och du kom in där med din höga hatt. Ja, den hatten minns vi. Och din svarta frack. Alltid denna frack. Och jag var så nervös, men du Uffe, du var så cool. Det låter som en fred. Gamla goa Uffe. Och dansa kunde du Uffe. Han kunde minst svinga sin lura. Gamla goa Uffe. Dansa, det kunde han på min nära. Uffe, det fanns ingen som han. För Uffe! För Uffe! Thank you.
alltid göra det jag vill och stå för den jag är och det jag tror på.